Har han vapen? Nej, han har inte det. Jag tog det framför han. Har du machete? Jag träffar han två gånger med hagel. Han står upp. Se machetan! Jag är ju för run, bitch. Jag springer in direkt i huset här och hoppas på bak. Kom on, fight me, my friend! Det var folk som landade precis i huset. Ja, jag vet. Det är hans jävla kompisar jag håller på som ska springa rakt in nu. Mm. Jag hör det ändå. Du packar när leva. Och jävlar du, man hade bättre vapen. Ah, nej, det kom en till! Nej, det kom en till ju! Fan! Ja, det här spelet kan dra. Fan! Vi stod ju här och inkommerd. Vi stod ju här. Cookie, ska vi dra öst eller ska vi bara springa för att... Nej, vi kan lika dö då. Om de är döda. Ska fan vara en bussa, jag ska blåsa den igen. Ja, den ena hade bara pistol där inne så att den andra hade ingenting. Fan. Nu har de en UC. Ta mig då, din jävel. Fuck. Missat. Två skott i ryggen utan armor, räcker inte med hagel. Jag vet inte om man har slut på skott. Fyra skott i vektorn. Good luck, Chuck. Jag tror en väg. Och när jag hinner på den. Han var på taket. Nej. Vad tror du? Oh. Perfekt jävla nej. Loppa in då. Och ska vi dra skjutet här? Ja, så tar vi den där jävla kanten som vanligt. Snickar runt där uppe. Behöver du ha lite mer 762, kanske? Nej, jag har 140 kulor, så att... Ja, det är så. Men jag har inga meds. Inget alls, okej. Är det bandage? That's it. Jag har en medikit och en syringe och ett first aid också. Wow. Men de är mina. Det är lugnt. Det är de man har en tid på. Ja, vi kommer ha folk här uppe nu, tror jag. Mm, jag ser, eller hör folk bort öst också. Frågan är om vi kan hoppa upp här, jag tror det ska gå. Jag gör fan ett försök. Så. Nej, vi kommer inte ta oss hela vägen upp, tror jag. Man får alltså gå runt om vi vill upp. Ja, det ser fan så ut. Fan vad jag hatar det. Man vill ju kunna klättra i bergen. Mm-hmm. Bara sneakbiken.
Jag ser folk nordöst ungefär. Vid huset eller? Nej, jag vill spela det två av dem. Jag tror de körde typ motorcykel eller något. Ja, de har det dratt. Skott vid husen, va? 20 sekunder snart i cirkeln. Det var inte så långt att röra oss bara. Jag hade gärna kollat klipporna här innan, men det, vi ser dem när de kommer. Jag ser den i vänstra huset, andra våningen. Första våningen också. Så det var inte så lätt att ta skottet. Nej. Ska de hålla oss det... lite undangömda här, tror jag. Ja. De springer som fan. Jag är bara rädd att någon kommer bakom oss nu. Alltså jag har ju lutningen här och ligger. Jag sitter och nojar över samma grej. Buskar som ser ut som människor och... Ja. Fordon på ägget. Han är död. Han är stil död. Han är uppe i fönstret där. Nej, jag såg allt. Även om vi knockar så får vi inte killen på. Nej. De är inte inne på nästa safe zone. Nej, vi pushar mot safe zone. Dock så är jag ganska säker på att jag hörde folk röst, så tänk på att vi inte är 100% säkra härifrån. Ja. Det är mest öppet fält och skit här, så vi kan ju ta en peek över. Många kommer att ligga på den kullen rakt nord. Man kan inte finnas fler träd att gömma sig mellan. Det finns ett till där vid bagen. Den kan du få ta. Det är sista av dem, va? Ja. Tar du höger eller vänster om trädet? Jag kan ta höger. Jo. Väntar vi tills vi har bra läge bara. 16 som lever, så 13. Men vi har ju faktiskt lyckats, så Robin överlevde Airfield. Ja. Jag är fan nöjd. Då kan vi springa det. Det var första gången jag kom därifrån levande. Fan, jag hade velat pusha tillbaka till stenen där och lägen när jag springer. Men det kommer ju förlora på. Nej, vad fan. Ja, vi har ju inte en chans om vi blir träffade, om man säger så. Men det bästa är att vi har två kar, så att träffar vi två personer och två knockade så har vi ju vunnit. Just nu. Får vi deras möts på det också. Ja, bara det drar de innanför så. Nu rör de sig. Ja. Träffad. Ja. Tror vi skulle vänta innan, tills de var innanför cirkeln. Ja, jag vill ha dö på dem. En sitter i fönstret där. HSA.
är fast i det jävla huset. Ja, han sitter på vänster sida utav fönstret. Kolla dem, får lite luft i lungorna. Jag håller fönstret längst till höger men så bara. Ja. Jag tror han har krypet därifrån. Tycker vi ska röra oss mot cirkeln. En minut kvar till vi behöver röra på oss, men... Ja, vi är jävligt öppna mot dem också. Jag blir träffad. En till träffad. Jag blir träffad från... Någonstans. Ja, det var ju från huset där. Du sitter helt öppet till det. Öppet mot huset. Push öst bara. Push öst. Ena är knockad i huset. Har du inga meds överhuvudtaget, Morgan? Jag använder min sista nu. Om du rör på dig i krickan så kan jag cover fire. Ja, yeah, hans poler pikar nu. Ja, såg han precis. Han är inne i toaletten. Ja. Springer. Ja, det får jag också göra så att... Skjuter från kullen. Ja. Såg han. Fick du killen på handen och eller? Nej. Han springer där uppe på fälten nu. Ja, jag ser. Oh. Ingen aning. En snubbe är nog bäst. Han har en stor sista. Ja, vi har en snubbe nord också tror jag. Fan, att vi har delar på error, ett träd. Error. Ta syringen då. Ja. Jag gillar bara att vi delar på ett trä. Eller två pika. Det är ett trä till vänster också. Om du kan täcka så kan jag rusha. Vänta, jag ska bara panga den här jäveln. Ja. Ena är knockad. Andra teamet. Döda det jävla osset bara. Ja. Oj! Du tog ner mig. Förlåt, ja. Jag trodde du pika andra hållet. Nej, nej. Jag skulle ha gjort det. Vi hade ju höger och vänster förut. Ja. Lägg dig bakom mig, Bogen. Bakom, annars så skjuter jag dig. En till. Easy peasy. Bra jobbat.